Alltså Sanna, vad ska vi ha idag? Det är du som avgör hela vloggen idag. Ska vi käka godis? Nej, jag vill inte ha godis. Det är Sanna. Tråk Måns, okej då. Tråkig som vanligt. Hej! Idag så ska ni rösta på vilken hatt som är bäst. Ska jag ha den här som är på mig, väldigt guldig och snygg. Ja, snygg. Som är ordet. Och sen så har vi den här. Passar den här på mig? Ja, jättebra. Jag är Michael Jackson! Yeah! Nej, kanske inte den. Eller så har vi en silverhatt. Och den här är lite högre än den där guldiga som jag pratade om. Passar den här på mig? Ja, det kanske den gör. Kanske är lite så. Men ja, i alla fall. Eller så. En lång hatt. Cowboy! Rösta vilken ni är bäst. Rösta på vilken ni vill ska vinna. Guldhatten. Guldhatten, silverhatten, cowboyhatten och Michael Jackson-hatten. Det är de tre ni kan rösta på. Ja. Mm, nu har det kommit fram till ett resultat här. Sverige, vi har ett resultat! Säger jag bara nu här. Och ge mig beskedet. Jag har ett besked här nu. Var... Men var är pappret som jag ska ta och resa upp? Aha. Det där, guldhatten. Självaste guldhatten. Tänk om det är du och guldhatt som har vunnit. Alltså, vilken show det här är. Nej, kan det vara. Ja. Ja, vi får väl se om det är guldhatten som vinner. Om det är ni, som har röstat fram resultatet här. Som jag har här i pappret. Ska vi se nu här. Mm. Nu vet jag i alla fall jag det. Det vet i alla fall jag och här mitt team bakom kulisserna svarat. Då vill ni ha också beskedet. Eller? Mm. Vinnaren är... Antingen kan det vara Michael Jackson-hatten, cowboy-hatten, silverhatten eller guldhatten. Och det vinnande hatten är... Silverhatten! Tjohoj! Silverhatten! Alltså den passar ju perfekt på mig. Det gör den faktiskt. Den passar perfekt. Ni kan ju själv se. Silverhatten här. Ja, det var ju roligt. Lika rolig dag vi har haft oss idag. Men som sagt. Ja, jag tycker att alla hattar var vinnare, så att, ja. Alla var ju snygga på, ja, så jag kan väl ha alla hattar. Ja, det gör väl ingenting. Jag kan göra så här. Men, ja, till nästa gång, nu ska jag gå och käka godis. Jag är helt tändat. Så, ha det! Ja, var ska jag gå någonstans med alla hattar? Hej, vill du köpa hatt?